Det är dags att se vad våra politiker kan om samtiden i Klart man hänger med. Och i veckan så såg jag ju Janne Josefssons konstiga valprogram på SVT. Och på tal om att se liten ut bredvid jättar och att vara i stort behov av att ta timeout, ska vi se vad blott kan om just basket. Visa hur man gör när man dunkar. Nej! Man dunkar så här, puff, eller så här, puff, eller så här, puff. Ja.